Det här som bara är ett litet axplock utav det, ett litet sanktion utav det som jag har ägnat mig åt i livet, det är att titta på hur vi fungerar som människor. Tai yra vienas nedidelis smėlio būdelis iš to, ką aš gyvenime veikiu. Tai tai, kad aš žiūriu, kaip mes funkcionuojame kaip žmonės. Hur vi fungerar naturligt. Kaip mes funkcionuojame natūraliai. Vad det är som försätter det ur spel. Kas mums trukdo funkcionuoti. Och när det är försatt ur spel. Ir kai tai nebeveikia. Vad man kan göra då. Ką galima daryti tada. Vad man gör, hur man gör och varför man gör som man gör så att man kan göra något annat istället. Ką daryti, kaip daryti ir ką daryti vietoj to. Det kallar jag för primärt arbete och primärt tankearbete. Ir tą aš vadinu pirminiu darbu ir pirminiu minčių darbu. Alltså det handlar inte om att skapa någonting utifrån, det handlar om att flytta på det som står i vägen. Tas darbas nereiškia, kad reikia kažką sukurti, bet reiškia, kad reikia pašalinti tai, kas mums trukdo, kas mums yra kelyje. Alltså vi vet ingenting om vad som är oss själva, men vi vet väldigt väl när vi inte är oss själva. Mes labai mažai žinome, kas mes esame, bet mes labai gerai pajuntame, kai nebesame savimi. Vi inte är själva, så vet vi att det är någonting som är vägen för att vara oss själva. Kai mes nebesame savimi, mes labai aiškiai jaučiame, kad kažkas mums trukdo būti savimi. Och då handlar det om att titta på det. Då handlar det om att titta på vad är det som gör att det är någonting som står i vägen för mig. Att vara mig själv. Ir tada yra svarbu į tai pažiūrėti, svarbu pažiūrėti į tai, kas trukdo man būti savimi. O det man kan veta är att det som ställer sig i vägen, det är värderingar, majoritetsmissförstånd, tankefel, rädslor. Kas gali atsistoti kelyje, kas gali trukdyti? Tai gali trukdyti vertinimai, gali trukdyti daugumos klaidos, gali trukdyti mąstymo klaidos ir gali trukdyti įvairios baimės. O det har fascinerat mig i hela mitt liv och det fascinerar mig fortfarande lika mycket. Så det är det jag sysslar med, att titta på hur vi gör för att komma bort ifrån att vara oss själva och vad man kan göra för att på ett eller annat sätt göra någonting med det man gör så att det skingrar sig så människor kan vara sig själva och leva det bästa av alla liv. Det bästa av alla liv för den personen så att säga. Och det är inget som jag bestämmer utan det är det som den personen tycker är det bästa av alla liv. Ir tai mane labai jaudina, mane visą laiką labai domino ir iki šiol domina, ką mes darome, kad atsiranda tie trukdžiai ir ką mums daryti, kad tos trukdžius pašalintume, kad galėtume gyventi geriausią gyvenimą iš to, koks mums yra gali būti, koks mums gali būti. Det interessantaste som finns för dig, det är du själv. Žmogui pats įdomiausias egzistuojantis dalykas yra jis pats. Och därför så älskar jag att syssla med dig själv. Todėl aš labiausiai mėgstu, jinai sako, tau pats įdomiausias dalykas esi tu pats, todėl aš labiausiai mėgstu dirbti su tavim pačiu. Su didėjo syslami. Tai yra tai, su kuo aš dirbu. Alla timmar och alla dagar per år. Visas valandas ir visas dienas per metus. Och det är det bästa valla liv för mig. Ir tai yra geriausias galimas gyvenimas man. Så alla som har behovet av mig, de ger mig en väldigt stor gåva som jag aldrig kan köpa mig. Visi žmonės, kuriems manęs reikia, man įteikia pačią didžiausią dovaną, kurios aš niekaip negalėčiau nusipirkti. Så det är redan kvitterat ifrån allra första början.
Ir todėl su tai žmonėm, kuriems manęs reikia, mes esame atsiskaitę nuo pat pradžios. Esame mane įtų 5 år su kjenne man, at man ställer upp, eller at man djur på sig själv, eller at man offrar sig eller någonting. Som om det tog någonting ifrån en, at någon har behovet av en. Og det gjør det ikke, det bare berikker. Jeigu žmogus mano kitaip, jeigu jisai mano, kad jisai aukojasi dėl kitų žmonių, tai tada jisai jaučiasi taip, tarsi iš jo kažkas yra atimta. Bet aš matau, kad tai iš manęs netima, bet mane praturtina. Så praktisera gärna det, og så får ni komma tilbake og tala om for meg at jeg har fel. Pasipraktikuokite tai ir galit mielai ateiti pas mane ir pasakyti, kad aš klystu. Su kiemi prata lyderom dėl. Tada mes galim pasikalbėti apie tai daugiau. Ok. Tankar, fundieringar, frågar. Kokiu turit minčių, pamastymų, klausimų? Det någon som har någonting som ni skulle vilja att jag speglar när jag pratar om eller i det här perspektivet som jag representerar. Ar kas nors norit, kad aš kažką atspindėčiau ar pakalbėčiau toje perspektyvoje, apie kurią aš ką tik kalbėjau? Aš norėjau tik patikslinimą, čia to vadinami dalykai ir vertinimas daugumos klaidos mąstymo klaidos. Kokios galbūt galima keletą pavyzdžių, kokios būna tos tipiškiausios klaidos, daugumos klaidos, mąstymo klaidos, kurios būtent iškirta keletą visiškų. Till exempel om du tänker att rättvisa, allting ska vara rättvist. Pavyzdžiui, kad jeigu tu galvoji, kad teisingumas visada turi būti teisingumas. Og eftersom det inte finns någon rättvisa, så blir det en omöjlighet att skapa rättvisa. Kadangi nėra jokio teisingumo, tai neįmanoma sukurti teisingumą. Alltså det skapar ett tankefel och tro att det går att få rättvisa. Žodžiu, susikūrė mąstymo klaida, nes tu manai, kad įmanoma pasiekti teisingumą. Du kommer man att få en massa konflikter inuti sig själv som är olösliga. Tada tavyje kyla daugybė vidinių konfliktų, kurie yra neišsprendžiami. Det betyder inte att det inte finns orättvisor. Tai nereiškia, kad nėra neteisingumo. Det finns jättemycket orättvisor. Yra daugybė neteisingumo. Men de är unika var och en. Bet jie kiekvienas jų yra unikalus. Och konsten att arbeta med orättvisa är att titta på vad det är som dyker upp hos dig som känns orättvist, som skapar en orättfärdig känsla inuti dig. Kaip galima dirbti su neteisingumais, tai galima žiūrėti į žmogų, kuris mano, kad kažkas yra neteisinga. Ir galima bandyti klausti, kas tavyje iškyla, kokie jausmai iškyla tavyje, kad tu galvoji, kad tai yra neteisinga. Du är det väldigt ofta så att du har en bild av verkligheten, en föreställning av verkligheten som inte längre stämmer med verkligheten. Den kanske stämde från början men den stämmer inte längre med verkligheten. Taip yra todėl, kad dažniausiai tu turi kažkokį pasaulio realybės įsivaizdavimą, kažkokį realybės vaizdą, kuris jau nebetitinka realybės. Och så vill du att verkligheten ska ändra sig så den stämmer med din bild av verkligheten. Ir tu nori, kad realybė pasikeistų tam, kad jinai atitiktų tavo realybės vaizdą, tavo susikurtą vaizdą. Och då tror du att bara om någon skapar den rättvisan så försvinner min orättvisa känsla. Ir tu galvoji, kad jeigu kažkas sukurs teisingumą, tai tavyje prapuls tas neteisingumo jausmas. Och det gör den inte. Även om man skulle ändra verkligheten så den stämde med din bild så kommer inte din känsla av orättvisa att försvinna. Bet taip neatsitiks. Net jeigu kažkas pasaulyje pasikeistų taip, kad pasaulis atitiktų tą vaizdą, kurį tu turi susidarius, neteisingumo jausmas tavyje vis tiek neprapultų. O
inte förrän dess att du tittar på den bilden av verkligheten som du har, förstår hur den bilden ser ut. Kan du säga igen? Inte förrän dess att hon tittar på den bilden av verkligheten, hur den ser ut. Dar prieš pasižiūrėdama į tą realybės vaizdą, kaip jis jį atrodo. Flytta hit här och nu och titta på verkligheten som verkligheten är. Pasižiūrėk į realybę, kokia jinai yra. Och inser att den bilden inte stämmer. Ir išvelk, kad tas tavo susikurtas vaizdinys neatitinka realybės. Då kommer du att bli ledsen, eller du kommer att bli arg, eller du kommer att bli rädd, eller du kommer att bli glad. Tu galbūt nuliūsi, arba labai supyksi, arba labai apsidžiaugsi. Och lever du i den känslan, då kraschar den bilden av verkligheten och så upprättar sig en verklighetsbild som stämmer med verkligheten. Ir jeigu tu leisi savo jausmus išgyventi, tai tas tavo susikurtas realybės vaizdas, jisai sugrius ir tada tu galėsi išvelgti realybę, kokia jinai yra. Och då försvinner din affekt av orättvisan. Ir tada pradins tavo, pažodžiui išvertus, affektas, neteisingumo affektas. Alltså den konflikten du har med att det är orättvist. Ir tas konfliktas, kuris tavyje kyla, kai tu galvoji, kad kažkas yra neteisinga. Det betyder inte att den verkliga orättvisan, om det finns en sån, att den försvinner, utan den finns kvar. Men din konflikt med det, din laddning försvinner. Det nereiškia, kad neteisingumas, kuris egzistuoja pasaulyje, kad jisai pradins. Bet tai reiškia, kad tavo vidinis įsitikinimas, kad kažkas yra neteisinga, kad tai pradins. Och då blir du kapabel att ta i tur med den på ett konstruktivt sätt. Är kapabel att ta i tur med orättvisan på ett kreativt operativt och konstruktivt sätt. Ir tada tu būsi pajėgi pažvelgti į neteisybę kūrybiškai. Om det då är många som har samma uppfattning om att man ska kunna skapa rättvisa. Jeigu yra daug žmonių, kurie įsivaizduoja, kad reikia sukurti teisingumą, då blir det tankefelet ett majoritetsmissförstånd. Tada mąstymo klaida tampa daugumos nesusipratimu. Vi har en mängd såna. Ir mes turime daugybę tokių. Era tankar, funderingar, frågor eller fenomen som ni vill att jag förstår på? Dar minčių, pamastymų, klausimų ar fenomenų, apie kuriuos norėtumėt, kad aš pakalbėčiau? Jo. Her og nu, i den här situationen. Čia ir dabar šioje situacijoje. Så finns det en liten spänning i kroppen. Kūne yra šiokia tokia įtampa. Den, alltså vi är inte helt avslappnade. Mes net jeigu esame visiškai atsipalaidavę. Den lilla spänningen är naturlig. Ta maža įtampa yra visiškai natūrali. Och det betyder att om vårt liv blir hotat, på något sätt. Ir tai reiškia, kad jeigu mūsų kūnui iškils kažkoks pavojus, sukopras ett skydds- och försvarssystem in. Įsijungs savisaugos sistema. Jag kallar det för autopilot. Aš tą vadinu autopilotu. Det gör att vi inte är helt i balans eller helt i nöjdhet inuti oss själva. Tai reiškia, kad mes esame, dėl to mes esame visiškai patenkinti savo viduje. För att kunna bli helt nöjd inuti sig själv. Kad galėtume būti visiškai patenkinti savo viduje. Alltså i tillit till sin egen förmåga. Pasitikėti savo vidiniais sugebėjimais. Så att man kan uppleva sig själv till freds. Kad galėtume patirti save kaip visiškai patenkinta. Så innebär det att om du tittar dig omkring, om du ser de här människorna som du har omkring, om du tittar
på oss här och så vidare. Och kan konstatera, nej, det ser inte ut som om det vore någon som hotade mitt liv. Tu gali pasižiūrėti aplink visus žmonės ir visą šitą aplinką ir savo pasakyti, kad ne, čia nei iš vieno iš jų negrėsia man gyvybei pavojus. Om det är sant att ditt liv inte är hotat då, så skiftar det inuti dig till en avslappning. Ir kai tu tą pajunti, tai tadyje atsiranda pokytis, tu atsipalaiduoji. Då sjunker du in i den nöjdheten som finns inuti dig, det som finns när inget annat finns, det som finns i sig själv. Tada tu nugrimsti į pasitenkinimą, į savo vidinį pasitenkinimą, tai yra tai, kas lieka tada, kada nieko nebelieka. Och det kan vara allt ifrån en tiondel sekund till kanske 2 timmar. Tai gali trukti nuo sekundės dešimtosios dalies iki galbūt kokių 2 valandų. Sen får man göra om det, alltså medvetet göra om den processen igen och igen och igen. Och framförallt när man upptäcker att man har en spänning som gör att man inte är helt lugn inuti, helt tillfreds inuti, helt i trygghet inuti. Ir šitą galima kartoti ir kartoti ir kartoti kiekvieną kartą, kad kai pajunti, kad yra kažkoks įsitempimas tavo kūne. Kad šitą pakartodamas, kad pasijustum visiškai patenkintas savo viduje. Och det är helt konkret att titta omkring och att förstå att nej, här är inget som hotar mitt liv, så här kan jag slappna av, sjunka in i mig själv och bli öppen och sårbar och stark. Tai yra visiškai konkretu kiekvieną kartą apsižvalgyti ir pajusti, ar yra koks pavojus savo viduje. Ir tada nugrimsti ir save, į save ir pasakyti, kad aš esu atviras, pažeidžiamas ir stiprus. Med allt jag pratar om, allt jag säger, så kan jag konkret ge en bild av hur man kan göra för att komma till det läget, så att säga. Till det som råder när inget annat råder. Visame, ką aš kalbu, galima konkrečiai šitą situaciją išbandyti, atsidurti tame toje būklėje, kuri lieka tada, kada nieko nebelieka. Det betyder inte att alla människor kan göra på det sättet, för det beror på vad man har för historia och vad man har varit med om i livet. Det nereiškia, kad kiekvienas žmogus gali tai padaryti. Labai dažnai priklauso viskas nuo istorijos žmogaus, nuo to, su kuo žmogus yra susidūręs savo gyvenime. Det kan finnas mycket som står i vägen som man behöver processa för att komma dit hen. Gali būti kelyje įvairiausių trukdžių, kurie trukdo atlikti procesus. Men det går. Bet yra įmanoma. En sån sak som väldigt lätt blir ett majoritetsmissförstånd, det är att man har en tro på att livet kan vara perfekt. Vienas iš dalykų, kuris gali tapti daugumos nesusipratimu, tai yra tikėjimas, kad gyvenimas gali būti tobulas. Om man har den föreställningen, så kommer man långt ifrån nöjdheten och tillfredsställelsen inuti sig själv. Jeigu žmogus turi tokį įsivaizdavimą, tai jisai yra labai toli nuo vidinio pasitenkinimo. Eftersom den inte är sann. Kadangi tai nėra tiesa. Alltså, livet är ofullständigt, jag är ofullständig och alla människor är ofullständiga, och det är förutsättningen för liv. Gyvenimas yra netobulas, aš esu netobula ir kiti žmonės yra netobuli, ir tai yra gyvenimo sąlyga. Alltså, det finns inget liv som är fulländat. Nėra tokio gyvenimo, kuris yra visiškai tobulas. Utan först när det finns en rörelse, när ofullständigheten gör att det finns en rörelse, så finns det en möjlighet att det kan bli liv. Tada, kada yra judėjimas, kuris atsiranda dėl to, kad yra netobulumas, tada atsiranda galimybė būti gyvenimui. O därför så
om vi har en föreställning om livet att livet är livets mening, livet är det vi lever. Jeigu mes turime įsivaizdavimą apie gyvenimą, kad gyvenimas yra gyvenimo prasmė, kad gyvenimas yra tai, ką mes gyvename. Og jeg forsonet med at vi ufullstendige, og at livet også ufullstendig. Ir jeigu mes esam susitaikę su tuo, kad gyvenimas yra netobulas ir mes esame netobuli, da kan man forstå at mennesker gjør det beste de har tilgang til i en given situasjon, hvor dårlig det er. Ir tada suprasime, kad kiekvienas žmogus daro geriausia, kad jisai gali konkrečioje situacijoje, kad ir kaip jisai blogai darytų, vis tiek jis daro geriausia, ką ta gali. Og da slipper man i stort sett alle leveringer, og så slipper man å dømme og fordømme og straffe og allting sånt der. Utan da vekker det med at man bare leter seg frem til å forstå. Ir tada žmogus nustoja vertinti, nustoja bausti, nustoja niekinti ir tada jisai tiesiog mato tai, kas yra. Og da blir livet så utroligt mye mer spennende og fascinerende og rolig. Ir tada gyvenimas pasidaro gerokai įdomesnis ir labiau jaudinantis. Det som hemmar og begrenser oss alle mest, det er just våra värderingar, att vi genom våra värderingar behöver titta på vad som är rätt och fel och bra och dåligt och så där vidare och dumma och ha antipati och sympati och så vidare. Och det blir så otroligt mycket som slår tillbaka på oss själva. Yra visokiausi vertinimai, vertinimai, kas yra teisinga, kas yra neteisinga, ką reikia teisti, ką reikia nuteisti, kokios yra simpatijos, kokios yra antipatijos, ir tai mums labai trukdo. Om jag tittar på människan på det sätt som jag sa, jeigu aš žiūriu į žmogų tuo būdu, kaip jau sakiau, så behöver jag inte döma, fördöma och straffa någon. Och då behöver jag inte heller lägga ett krav på mig själv att vara bättre än jag är. Jeigu aš žiūriu į žmogų taip, kaip aš sakiau, tai aš tada, man tada nereikia žmogaus nei teisti, nei bausti. Ir dėl to man pačiai yra geriau, nes aš tada pati savo nekeliu reikalavimo būti geresnė. Så fort jag dömer eller fördömer eller straffar, så sker det med automatik att jag får ett krav på mig själv, ett villkor på mig själv som jag inte kan leva upp till. Kai tik tai aš pradedu teisti ir bausti ir vertinti, aš iš karto automatiškai keliu reikalavimus sau. Jau matau, du kommer jag att få använda med tiden till att kringgå det, att försöka undvika det så mycket som möjligt. Och då kommer jag att hålla på och ha ett känslomässigt spel med mig själv. Ir tada aš, man tenka sugaišti daug laiko, kad aš ateičiau visus tos reikalavimus, kuriuos savo keliu, ir tada aš patenku į žaidimą su savimi. Og det tas jo veldig ofte uttrykk i skuldkjensler og skamkjensler og dårligt samvete. Ir dažnai tada kyla įvairūs kaltės jausmai, gėdos jausmai ir bloga sąžinė, nešvaip sąžinė. At jeg dømmer og fordømmer og straffer meg selv. Tada aš pradedu teisti, vertinti ir bausti pati save. Istället för att vara försonad med att jag är lika ofullständig som alla andra och jag har fel och brister och jag har att försonas med det och lära av det så mycket som möjligt, precis som alla andra. Užuot susitaikiusi su tuo, kad aš esu pakankama tokia, kokia esu, su visom klaidom ir su visais trūkumais, lygiai taip pat kaip ir bet kuris kitas. Blir det lite klarere hva som er grunden i det som jeg prater om? Ar aiškiau, koks yra pagrindas to, apie ką aš kalbu? Okay. Själv, sen lägger du krav på andra och sen tillbaka på mig själv.
sådär. Det kan man säga, men alltså det, ofta så uppstår de kraven på dig själv genom att du tror att andra kan vara bättre eller att du tror att livet kan vara fullare. Galima ir taip pasakyti, kad dažniausiai tai kyla reikalavimą to pačiai, kad tada, kada tu pradedi galvoti, kad kiti žmonės gali būti geresni arba tobulesni ir gyvenimas gali būti tobulesnis. O jiems su gulmi tilbaka, kad det första man behöver göra, det är att titta på att jag kan ha en reell skuld, alltså att jag kan vara skyldig till någonting. Reikia pažiūrėti į save taip, kad aš galiu turėti tikrą kaltę, aš galiu būti kaltas dėl kažko. Det betyder inte att jag måste ha skuldkänsla. Bet tai nereiškia, kad dėl to aš turiu turėti kaltės jausmus. Om jag vet att livet är ofullständigt, så vet jag att jag kommer att ställa till med saker och ting som jag är skuld till. Jeigu aš žinau, kad gyvenimas yra netobulas, tai aš žinau, kad aš pridarysiu visokių dalykų, dėl kurių būsiu kaltas. Fast ingenting blir bättre utav att jag dummer och fördummer och straffar mig själv. Det ändrar inte på det, den ofullständigheten att jag har gjort det felet. Nieko nepakeis, jeigu aš teisiu, gausiu ir vertinsiu save. Utan det är bara lägger sten på börda. Och så det första jag behöver göra med då, det är att, jaha, nu har jag skuldkänsla för att jag har misslyckats med det eller det. Och då har jag tittat på, ja men jag är ju människa, jag har fel och brister. Och livet har fel och brister, så det ställer till det för mig. Andra människor har fel och brister och de ställer till det för mig. Det går inte att dumma för dumma och straffa sig själv, det är helt värdelöst. Visiškai beprasmiška yra save teisti, bausti, vertinti. Tuo būdu tik tai uždedi akmenį ant naštos. Mumise kyla daugybė visokiausių kaltės jausmų, vien dėl to, kad mes esame netobuli su klaidom ir trūkumais. Nu får jag sällskapa med det här misstaget som jag har gjort. Dabar aš geriau bendrausiu su ta klaida, kurią padariau. Och medan jag sällskapar med det så tänker jag, vad kan jag lära mig på det här? Ir bendraudamas su ta klaida, aš nežinau kaip tiksliai išversti, bet tai žodis šitas tiesiogiai išvertus reiškia bendrauti. Kan jag lära mig saker och ting så att jag inte behöver upprepa det felet? Galiu savęs klausti, galbūt žiūrėdamas į tą klaidą, galiu savęs klausti, ką aš galiu padaryti geriau, kad nepakartočiau tos klaidos. O om jag nu kommer att upprepa det misstaget, hur tar jag hand om mig själv då? Ir jeigu aš tą klaidą vėl pakartosiu, kaip aš pasirūpinsiu tada? Ne, jeg har lært mig allt jeg kan lære mig på det. Kai aš būsiu išmokęs viską, ką aš galiu išmokti iš to, då kan jag försonas med det misstaget. Då kan jag ladda ur de känslorna som finns i det. Jag kan gråta och skratta och förtvivla och morra och vad jag nu gör för någonting, så att jag laddar ur alltihopa som det misstaget har ställt till med i känslor inuti mig, där kroppen har producerat de känslorna. Kai aš būsiu susitaikęs su ta klaida, aš galiu išgyventi, jau tada galiu leisti savo išgyventi jausmus, kuriuos tai sukėlė. Aš galiu verkti, aš galiu juoktis, aš galiu abejoti, aš galiu urksti. När jag väl är färdig med det, då kan jag låta det bli historia. Då kan jag lämna det bakom mig, så att säga. Ta det som ett minne. Ir kai aš būsiu išgyvenęs visus šituos jausmus, aš galiu tą situaciją padaryti istoriją, tarsi tik tai kaip prisiminimu. Då är det dags att titta och se, finns det något jag kan rätta till? Tada yra laikas pagalvoti, ar aš galiu kažką pataisyti. Eller finns det någonting som jag kan göra, som gör att det här misstaget ändå inte får förödande konsekvenser för någon, varken för mig eller för någon annan. Galiu kažką padaryti, kad šita klaida neturėtų
žlugdančių pasiekmių kitiems arba man, ar aš galiu kažką pakeisti. Dėl viso šito kūnas pradžiugs. Och då får jag en upplevelse av frid på insidan. Ir tada aš savo viduje pajusiu laisvę. Och det utgör en frihet som innebär att det är den enda frihet som är värd namnet. Ir tai yra vienintelė, galbūt,